Så. Men nu blir det nästan för mycket med... För mycket mig. För lite dig. Välkommen till mustaschkanalen där vi bara visar mustasch och skägg. Den kan vi ju faktiskt höja upp. Nej, men då kommer ju folk tro att vi är lite långa. Vi är ju inte lite långa. Nej. Vi ska ju vara oss själva. Ska jag ta en sån här liten stopp? Vad tycker du om lyset? Ska vi se om vi ska ha, vilket ljus vi ska ha? Ja, jag tycker det är bra i sig. Men kan vi testa? Du är ljuset. Du lyser upp min värld. Det här är kallt. Ja. Varmt. Både och. Nu ska vi se. Välkommen till Hela med Halvans YouTube-kanal. Nu! Det där var bra. Och ändå är det längre. Ja, det har varit väldigt bra. Vi ska hoppa lite ditåt. Så. Så. Nu kör vi. Varmt välkommen till vår YouTube-kanal. Yes! Vi har en relation ihop. Och nu har vi också en... Nej, precis. Nu har vi också en YouTube-kanal ihop. Vi har en hemsida ihop. Vi har en blogg ihop. Och tanken med kanalen är ju att... Jenny, vad är tanken med den här kanalen? Vad är tanken med kanalen? Att vi vill nå ut. Vi vill nå ut. Vårt budskap. Precis. Och vad är vårt budskap? Kärlek. Kärlek. Livet handlar om kärlek. Precis. Och... Nu kräks folk där ute. Och de gör det. Jag hör. Vi får skicka kräkhinkar. Vi ska få en inblick i vårt liv. I vår vardag. Och det kommer innefatta både äventyr och vardagliga saker. Hur gör man i en vardag med 8 personer? Ja, men precis. 10 mil ifrån varandra också. Mm. Och varje avsnitt så kommer vi ta med er på... Dara Taima. Du är förlåten. Mm. Fadern och sonen och heliga Melits. Jag vet inte. Navel. I varje avsnitt så kommer ni få följa med på någon aktivitet som vi har gjort. Och vi har ju redan spelat in en hel del. Nu ska jag inte ge för många cliffhangers och löften, men bland annat kommer ni få följa med till Norge. Jag och Jenny flyger propellerplan på väg till ett litet propellerplan på väg till en hemsökt plats för tv-inspelning. Och ni kommer också få följa med till ett av Sveriges mest hemsökta hus. Nu tror jag att det kommer handla om hemsökelse. Jo, vi har ett till avsnitt som vi kommer visa för er. Och det kommer vi visa idag. När vi åker till en studio. Just det. Precis. Och där spelar du in din ljudbok. Ja, min föreläsning. Kommer jag spela in. Den har du spelat in. Vi kommer visa när du har spelat in den. Precis. Precis, time travel. Jag vet inte vilken dimension vi är i alltid. Jag vet inte ens vilken dimension jag är i. Förutom mig med dig. 5D. Vi kommer prata mer om 5D i den här kanalen. Så undrar de, vad menar ni med 5D? Kommer de springa runt med virtual reality-briller? Nej, det kommer de inte göra. Utan det här är mycket bättre än virtual reality. Det här är reality. Bra där. Tack. Vi har ju skickat ut frågan till er vad ni skulle vilja se oss göra. Så vi har ju en hel lista på vad ni vill se oss göra. Och vi kommer nog börja bocka av den listan, tänker vi. Det kommer vi nog. Eller det kommer vi. Och det kommer bli jättekul. Det kommer bli superkul. Vi kör en presentation. Ja. Det här är Andreas Österlund. Andreas Jan Österlund. Andreas Jan Österlund. Efter min far, efter min fars far och efter min fars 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 fars. Efter min fars fars fars. Okej. Du är snart 35 år. Du är 34 fortfarande. Fortfarande ung. Ung 34 år. Och pappa är till 2 barn. Det nämnde du ju.
du är en fantastisk människa. Tack. Det är alltid så här, när man presenterar sig själv så berättar man vad man jobbar med. Mm. Ungefär som att det är den man är. Mm. Det stämmer ju inte riktigt. Nej, det stämmer inte på långa vägar. Jag jobbar ju som medium, men jag gör ju så sjukt mycket mer saker än att jaga spöken vida världen runt och på sig. Och det är vad du gör. Mm. Du är en varm människa med hjärtat på rätt ställe, fötterna på jorden, kärleksfull som få, med så härlig energi. Tack älskling, vad fint. Så ska jag låta dem presentera sig. Ja, och det satte hon ribban liksom. Mm. Nu så, får du presentera mig. Ja, känner ingen press Andreas. Tack. Det här är Jenny Regina Hamrén. 35 år. Jag har precis fyllt. En ung 35-åring. Mm. Mamma till 4 grabbar. Mm. Har jobbat de sista 14 åren. Nu kom jag in på jobbet direkt. Ja, men det kanske är väsentligt ändå. Ja. Har jobbat inom sjukvården som undersköterska 14 år. Mm. Och numera som coach. Och hon är en grym coach. Hon är den bästa coachen ever. Och det säger inte jag för att göra reklam för henne. För hon har coachat mig och hjälpt mig otroligt mycket. Jag jobbar som en livscoach. Beroende medberoende coach. Och mental andlig coach. Andlig mental coach. Ja. Låter bättre. Och andlig mental coach. Mm. Det låter bättre. Nej, men det är inget bättre coach. Om man har det innan. Mm. Ungefär som Andreas och Jenny. Eller Jenny och Andreas. Vilket låter bäst? Jag tycker Jenny och Andreas låter bättre. Mm, det har du faktiskt rätt i. Det blir som en mjukare liksom. Mm. Vänta, det är ju Jenny, Andreas. Visste du att våra, har du tänkt på? Mm. Man bara tar våra första bokstäver så blir det ja. Mm. Mm. Och tar man ja till livet. Ordning så blir det aj. Ja, det är inte lika bra. Inte riktigt, men livet är ju inte helt fritt från smärta. Nej. Vi har ju gått igenom en hel del för att kunna vara tillsammans också. Mm. Men mitt i min presentation, det här är ju min presentation av Jenny. Det bästa med Jenny, det är hennes förmåga att lyssna på alla människor. Jenny är den mest kärleksfulla och lyhörda människa som jag har träffat i hela mitt liv. Och då har jag träffat väldigt mycket människor. Dessutom är hon skitsöt. Och min tvillingsjäl. Mm. Men vad säger du Jenny? Ska vi bara nämna också att vi kommer ju prata andlighet. Vi kommer prata roliga saker. Vi kommer prata ledsamma saker också. Vi kommer vara oss själva. Kör då. Jag gjorde det precis. Ja, men titta dit. Men jag vill berätta för dig. Ja, så att jag vet. Vi tar om det. Men det här blir jättebra. Det här går att använda. Okay. Nu använder jag precis det här. Så, men ska hon få hänga med när vi sticker till studion? För med. Ja. Jaha. Hur går det med din röst? Du är jättebra med min röst. Vad ska vi göra idag då? Men vänta, vi har ju laddat här. Mm. Har en massa ungefärs jättestor shot. Mm. Faktiskt. Och så har vi kört lite... Eller du har köpt en rocka. Mm. Ja, vi ska ju åka till... Vi ska ju åka till Roger idag. Mm. Vad finns hos Roger? En studio. Mm. Vi ska spela in lite grann. Mm. Vad ska du spela in här nu? Jag ska spela in min föreläsning. Så att den kommer finnas på en... som ett ljud. En mini-ljudbok, eller vad ska man kalla det? Mm. Mm. Det är jättefint. Din föreläsning är asgrym. Och nu kommer ju människor i hela världen ha möjligheten att kunna lyssna på den här med stuga. Mm. Mm. Och du då? Jag ska spela in en meditation. Mm. Mm. Jag har spelat in en meditation tidigare som har laddats ner otroligt många gånger. Så nu ska jag göra samma meditation egentligen fast 2.0. Mm. Jag kommer spela in en till plats som man får besöka i meditationen bland annat. Och med en liten twist. Mm. Mm. Men du, apropå röst. Jag är lite förkyld. Jag tror jag kommer greja att läsa in. Mm. Det brukar släppa när man har vaknat lite grann. Mm. Men du är allergisk mot katter. Ja, men det är inte så farligt. Mm. Vi får väl se. Ska vi träffa Lissy? Det är Rogers och hans familjs katt. Mm. Hon är snäll.
Men jag hoppas att du slipper det där klia och... Det brukar... om jag inte gosar så mycket så brukar det funka bra. Men jag känner ju om du har gosat med katten exempelvis. Mm. Och sen kommer du, alltså om du har gosat in huvudet. Och sen kommer du och pussar mig. Mm. Då blir jag ju helt flammig. Mm. Twin flames. Nej. Men hur känns det att spela in... hur känns det att spela in? Hur kommer det kännas? Kommer det... Alltså, en ganska vanlig grej när man spelar in, för många, om man inte är van. Jag tror inte att det kommer hända dig, men det kan vara att man vet precis vad man ska sjunga eller vad man ska säga. Men sen när ljudtekniken säger, då rullar det. Då bara, det. Så kör man fast. Kommer det visar det sig, tänker jag. Jag tror inte att du kommer få tunga efter. Nej, det finns en liten risk för det. Men jag tänker att det ska gå bra. Jag tror att mycket också handlar om vad man har som tekniker. Mm. Har man så här butter Lasse Kongo-tekniker som bara sitter i teknikerbåset och bara åh, chef, tryck skit in, skit i röret. Då blir det nog så. Mm. Men Roger är grym. Och han är en utmärkt ljudtekniker och inspelningstekniker. Så att, Och vän till dig. Och vän! Mm. Vi har ju varit ute och turnerat runt och lirat mina låtar och annat. Så... Nu när ni fänger med hem till Roger så är säkert flera av er som tittar som kommer att känna igen honom. Men vad säger du? Ska vi ta och... och rulla. Rulla. Det börjar bli dags. Yes. Har du peppat, pressat? Men du har du peppat kaffet? Ja, men den här har jag druckit. Ja, men du skulle ju ta två shots skulle du ta. Jaha, en till. I de här små shots. Och glasen. Vi kommer se mig på någon så här parkbänk sittande som är så här ingefärshotsflaska. Med en papppåse runt om. Ja, precis. Prata med mig själv. Mm. Men du, är det jag som börjar idag, eller? Damerna först. Om det känns bra. Ja, det känns bra. Mm. Jag är redo. Mm. Men då kör vi. Då kör vi. Svann, kom in. Jag kommer in. Säg hej till YouTube, Roger. Hej, YouTube. Säg hej till YouTube, Lissi. Hej. Välkommen. Det känns jättebra. Jättebra. Vad bra. Tror du att jag är mer nervös? Här är micken. Micken mick. Här är stollen. Aj. Det här är relativt tyst att sitta på. Så att den... Nej. Har jag märkt det. Lycka till. Tack. Jag tror det kommer bli skitbra för du har så himla bra röst. Mm. Det är jättefin röst. Det är du som gör mig nervös. Okej. Det. Kanske ska gå ut då. Du har pratat om tips hur man kan tänka. Och blir det nervös då? Profylax, andas du. Och blir det... Mm. Jag ska nog faktiskt ta och lämna Jenny och Roger för sig själva en stund. Jag gör nog mera, jag skälper nog mer än jag hjälper just nu. Men... ja. Lycka till. Tack. Älskar dig. Hej då Roger, vill också ha en puss? Hej då, puss. Puss. Du har ju spelat in din föreläsning idag, Jenny. Mm. När fasaden rasar. Yes. Vad handlar den om? Den handlar om... när min man tog sitt liv. Och livet innan. Och livet efter. Det blev verkligen ett före och ett efter. Den handlar också om att kunna hitta ljuset igen. Att välja livet fast det är som allra mörkast. Mm. Den 11 oktober 2018 knackar på dörren hemma. Jag öppnar
och in kommer 3 poliser. Jag riktigt ser medmänskligheten i deras ögon. Mina tårar rinner ner över mina kinder och jag får inte fram ett ljud. Jag förstår vad de kommer säga och jag är säker på att det inte är vad jag vill höra. Jag har suttit här och väntat länge. Ja. Ja, men kolla. Är ni färdiga? Nu är det färdigt. Sorry om jag satt ute och hostade. Är det ingen fara? Eller jag tror inte att det var någon fara. Nej, jag tror att jag hade hört det. Jag hade sagt, adde. Lite bra. Det är bra. Känns det bra? Men det är ju starkt. Ja. Alltså det är ju min historia liksom. Bra jobbat. Tack. Det är riktigt bra jobbat. Ja, vi tar en till. Vi kör en till. Ja. Nu är det din tur. Ja, det är ju det. Ja. Det är ju det. Hello. Hello. Let's magnetize this. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. Jaha, men då slår jag mig ner här. Jag ska ta och fukta min strupe. Jag måste skapa... Du kan ju meditera samtidigt. Ja, det kan du. Live meditera. Ska jag proppa in mig lite halsstället. Mm. Det är ju den meditationen som jag ska spela in nu. Det är samma meditation som jag kör på min kursgård. Jag tror jag har kört samma meditation i lite över 10 år nu. Med lite varianter. Och det är någonting hos människor som gör att de lever sig in i det här. Men, det kommer ju bli en extra fin mörk röst. Till. Ja, det är jag och Margareta Krok. Typ. Nej, men det kommer bli bra. Roger, kan jag lägga på någon sån här uncold, oförkyld filter i studion? Så det låter som Jan Malmsjö, han som är spiken i spökjakt och massa andra grejer. Jocke och Jonna befinner sig på Irland. Just det. Där de ska äta nougat. Men du... Loftus Hall. Där självaste djävulen. Sägs ha ätit nougat. Lycka till. Tack. High five med fot. Jag vill att du fokuserar på en ny punkt. Sakralchakrat. Alldeles in under din navel. Jag vill att du tänker dig en orange färg eller ljus. Som växer, ökar och tilltar mer och mer. För varje utandning så... Det blir en high five här också. Aj. Nej, jag skojar bara. Vi är inte så hårdhudade, vi är medium. Nej. Vi är medium hårda. Ja, medium rare. Mm. Tack snälla. Mm, det är så. Fint jobbat. Ja, detsamma. Mm. Detsamma. Ja. Då kör vi. Ja. Då kör vi. Jag är avklarad. Ja. Vad bra det gick. Ja, faktiskt. Ja. Det skulle bli kul att höra slutresultatet. Roger är skitduktig på just efterarbetet sen. Så känner jag Roger rätt så kommer det trilla ner ett mail från WeTransfer här. Men att jag har fått en fil. Mm. Kanske jag gör någon. Det ska bli jättespännande att höra. Faktiskt. Checkat ut. Men när vi skulle köra ut så var det några hantverkare som klämde sig in. Så att bommen hann liksom stängas framför oss. Okej, jag förstår. Men då får jag hjälpa er där. Jättebra, tack. Tack snälla. Varsågod. Tack, hej då. Tack, hej. Gud vad lugn du är. Är lugn? Ja, det kom ju precis som Jönne sa. Ett gäng hantverkare in och passade på när vi betalade ut vår väg från parkeringsgaraget. Och sen lagnade de och kommit in och stängs bommen. Jag blev inte alls lack. I medium är ju aldrig sura. Men snyggt skött. Tycker du det? Ja. Nu vet inte vart vi ska riktigt. Vi kan åka till höger tror jag. Är du säker? Ja. Höger och nu ska vi vänster. Jo, jag blev faktiskt riktigt irriterad. Det blev jag. Men det där löste sig ju fint. Jag tänker att livet som andlig och tvillingsjäl tillåter att man får bli förbannad också. Ja, gud. Det är en ganska vanlig myt att är man andlig så blir man inte arg.
Men alla känslor är tillåtna. Sen blir det på vad vi väljer att göra av dem. Nu vet inte jag, hur kör vi? Vi tar vänster till vänster. Vi må åka till vänster. Det kändes bra, men det är ju en gripande... Det är ju jobbigt för mig också varje gång jag ska berätta om det här. Så det känns. Mm. Men det var... Roger är duktig. Så det gick bra. Mm. Och du var jätteduktig också. Du läste in den med bravur. Och det är en viktig historia som förtjänar att höras. Och den kommer inom kort finnas för nedladdning på tvillingsjalar.se. Det är en liten kostnad. Och vad får ni se i nästa avsnitt? Det vet vi inte än. Nej. Vi har inte bestämt det än. Vilken ordning det? Nej, men vi har ju 2-3 förbra grejer som vi verkligen vill visa er. Och sen som Jenny sa också att vi har ju fått sjukt mycket tips av er som följer oss på Instagram och Facebook. Och är det något mer ni kommer på så ta kontakt med oss på Instagram. De dyker upp här. Följ oss. Skicka DM. Kanske just du kommer på en kul aktivitet som vi kan göra. Mm. Och jag tror att de aktiviteterna är ganska viktiga för att i och med att vi kommer beröra andevärlden, tvillingsjälskärlek, kärlek, så kan det vara ganska trevligt också att se hur vi funkar i vardagen, hur vi funkar som par också. Mm. För när kärleken är rätt, då går det lätt. Vi ska ju också testa oss själva i lite utmaningar. Mm. Till exempel att någon bakar med en ögonbindel och den andra ska förklara. Ja, vi har för mycket goda idéer som jag har fått. Vi ska testa vår relation helt enkelt. Precis. Kan inte vi avsluta med en floss? Jag kan inte flossa. Nej, men det ska vi testa nu. Inga medel kan flossa. Men så här. Så. Höften bak. Och fram. Så. Tack för att ni kollade. Ses nästa.